Hejsan, jag tänkte idag att vi skulle titta lite grann på datatyper som finns i C. Vi ska titta på de olika datatyperna som kan finnas och ska vi titta lite grann på en nära släkting till datatyperna, det vill säga konstanter. Det första vi vill göra är att inkludera standardio.h i vanlig ordning och göra en tom main-funktion som slutar med att returnera 0. Det där är ju en bra början på alla funktioner. Så, det vi vill göra i den här då är att testa lite olika heltal. Så, det jag tänkte vi skulle göra idag är att vi skulle titta på olika varianter av heltal och så ska vi ta och se vad vi kan göra med dem, hur mycket plats de tar i minnet och hur stora och små de kan vara och så vidare. Om vi börjar med datatypen char, så datatypen char använder vi för att kunna lagra ett tecken. En annan känd är int, som vi då använder för att lagra heltal i. En vanlig heltalsvariabel så att säga. Det finns en annan datatyp som heter short. Short är en short int. Vi kan tydligare göra det genom att skriva short int s, men det går lika bra att skriva bara short s. Short int s betyder att vi gör en heltalsvariabel, men den här kan lagra mindre tal. En integer kan ju lagra plus minus 2 miljarder ungefär, medan en short int kan lagra plus minus 32 000. Fördelen med en short är att den tar upp mindre bytes i minnet, vilket gör att vi får mindre minnesspill till variabler som är så stora så vi ändå inte kommer att använda dem. På samma sätt så finns det en variant som heter en lång int i. Och skillnaden mot en vanlig int är att i en lång int så kan du lagra större tal, positiva eller negativa som vanligt. Som ni vet så om vi deklarerar en variabel typ int i så använder vi ju första bitpositionen i den här i för att bestämma om det här är ett positivt eller ett negativt tal. Skulle första positionen kanske vara en nolla så betyder det att vi har ett positivt tal och skulle första vara en etta så har vi ett negativt tal. Det är på det sättet vi bestämmer om talet är positivt eller negativt. Alla resterande bytesen använder vi för att bestämma hur stort talet är, positivt eller negativt. Om vi inte har tänkt att använda oss av negativa tal, utan alla tal som vi använder kommer att vara positiva i sådana fall, så kan vi faktiskt säga åt kompilatorn att det är bara positiva tal som vi har tänkt att använda oss av. Vi skapar då en så kallad unsigned int. I en unsigned int så använder vi inte första bitpositionen för att berätta om det är negativt eller sådär. Vi kan bara lagra positiva tal i en unsigned int. Men å andra sidan kan vi lagra dubbelt så stora tal i en sån här. Så fördelen med att använda en unsigned-variabel är den att du vet på förhand kanske om det kommer att vara bara positiva eller negativa tal. Så kan du då använda en unsigned-variabel för just det där. Jag tänkte vi skulle skriva ut dessa tal på skärmen också så vi kan titta lite grann på dem. Börja gör en tjusig liten meny. Det jag vill skriva ut är datatyp, hur många bytes det tar i minnet, var de kan vara som lägst och var de kan vara som störst. Backslash T som ni vet använder vi för att få en tab utskriven på skärmen. Ett nyradstecken där också. Datatyp. Nu ser vi att vi använder svenska bokstäver här och för att kunna använda svenska tecken så måste vi ju inkludera en fil som heter lokale.h. Och någonstans tidigt i programmet behöver vi skriva set lokale
LC All, komma Swedish. På det sättet så får vi då stöd för att använda våra kära svenska tecken. Så, det jag tänkte skriva ut i min tabell då är vilken variabel det har att göra med. Och sen lite saker här jag tar och skriver och så förklarar jag alldeles strax vad det jag skriver. Jag skapar mig här tre stycken lagringsbehållare för tal. Det jag vill skriva ut i dessa lagringsbehållare är hur många bytes de tar i minnet till att börja med. Det finns en funktion som heter sizeOf som löser det där. Jag skickar in en variabel till sizeOf och sizeOf skriver ut på skärmen hur många bytes som den tar upp i minnet. Efter det vill jag ta reda på hur många bytes, eller förlåt, största och minsta värde på det här. För att skriva ut det minsta värdet som en karr kan använda sig av så finns det en funktion eller ett definierad konstant som heter skarmin och det finns en som heter skarmax. Så skarmin och skarmax innehåller då alltså de värden som vi är intresserade av. För att kunna använda mig utav de där SCAR-funktionerna, eller rätt sagt för att använda mig av alla former av konstanter som har med storlekar på datatyper att göra. Så alla dessa storlekar ligger i en fil som heter limits.h. Så limits.h är den filen som man inkluderar för att kunna få använda sig av alla de här funktionerna så att säga. För att få reda på hur stora och små tal man kan lagra i heltal till exempel. Vidare då, kopierar vi upp det här några gånger så kan vi återanvända det här därför att det vi vill skriva ut är storleken på char. Vi vill skriva ut int, unsigned int. Vi vill ha ut storleken på en short int och på en lång int. Det där vill vi ha ut på skärmen. Snygga till utskriften här så det blir raka fina kolumner sen när vi är klara. Vi vill ha ut storleken på dessa olika och i det första fallet så är det char C som vi ska skriva ut. För integern var det i. För unsigned int så kallar vi den ui. S var short och sen så hade vi li som då var en lång int. Li ska den heta. Så. Vi kan titta upp i den här filen limits.h. Om vi öppnar den filen så står det i den filen vad det är för max- och minvärden som finns deklarerade. Några kan jag dock i huvudet. Så skarmin och skarmax ska vi ha här till exempel. För integern så heter den intmin och intmax. För unsigned så heter den uintmax. Och eftersom en unsigned bara kan lagra positiva tal så är det 0 som är den minsta som vi kan lagra. Vi skriver ut short min och short max. Och slutligen för den här långa variabeln så skriver vi ut lång min och lång max. På det sättet så borde vi då kunna få våra variabler utskrivna på skärmen. Vi kan väl ta och titta på hur det fungerar. Så vi kompilerar och bygger. Ser att tabellen varit lite tokig där. Jag tar och snygga till den där ett ögonblick bara. Den vill jag ha bort. Den och den. Nu bygger och kör. Sådär, här har vi då tabellen på
de olika datatyperna som vi skriver upp och dessutom hur små och stora värden som vi kan lagra i dem. Char tar upp en byte i minnet och sedan så tar Integer och de flesta andra upp 4 bytes i minnet. Shortint ser vi när den tar upp 2 bytes i minnet och största och minsta värdena ser vi också där i tabellen. Minus 32 000 till plus 32 000 till exempel kan vi lagra i en short, vilket gör att en short oftast är ett väldigt bra alternativ istället för en integer att lagra. Jag slutade där för jag tänkte vi skulle ta och titta lite grann på konstanter också. Jag tänkte att vi skulle ta och skapa några olika konstanter och sen använda dem. Konstanter skapar man med ordet define. Tänkte vi skulle göra en konstant som heter mitt namn, Christian, och en define min ålder som är 38. Sen så kan vi ta och göra en define för pi också. Där står trådarna. När vi gör konstanter så vill vi alltid skriva konstanter med stora bokstäver. Det gör att det blir mycket lättare att hålla koll på vad som är en konstant och vad som är en variabel i programmet. Så konstanter skriver vi alltid med stora bokstäver. Sedan så kan vi använda konstanterna precis som vanligt. Vi kan till exempel skriva ut på skärmen att jag heter, och så tar vi in en sträng där. Jag heter någonting och är något annat år gammal. Vi har nu skapat oss två stycken lagringsbehållare. En lagringsbehållare där för en sträng och en lagringsbehållare där för ett tal, en digit. Och strängen som vi ska lägga in är ju mitt namn och åldern som vi ska lägga in, eller förlåt, den andra som vi ska lägga in är ju min ålder. Nu ser vi här att mitt namn kommer att hittas av konstanten där uppe som är Christian och Christian kopieras till den där strängen. Min ålder är ett tal och det talet kommer att kopieras till den där. Vi kan väl titta på hur det fungerar nu. Jag heter Christian och är 38 år gammal. Sådär. Skulle man nu råka på och fylla så behöver vi bara ändra en konstant till 39 och köra programmet igen. Så är det då 39 år som är åldern. Fast än så länge är det bara 38. Ynkliga 38 år. Det där var lite exempel på konstanter och på datatyper. Jag tänkte vi kunde ta och titta på lite grann utav de andra datatyperna också. Tänkte vi skulle räkna lite grann med hjälp av en liten variabel som vi har skapat oss här. Tänkte vi skulle ha ett litet program där man definierar upp en viss radie och sen så får man då låta programmet beräkna ut vilken yta det rör sig om. Låt oss säga att vi definierar upp en radie på 9. Sen ska vi räkna ut ytan för den här. Yta är lika med någonting. Och ytan av en cirkel, om vi tänker oss att vi har en radie av en cirkel, så ytan av en cirkel är då pi gånger radie upphöjt till 2. Så det tar vi och räknar ut. Pi, ja, om vi tittar uppåt i programmet så har vi ju definierat pi som en konstant här uppe och det är bra. Då kan vi bara använda konstanten pi gånger och nu ska vi få radien i kvadrat och det kan vi göra på ett par olika sätt. Vi kan skriva radie gånger radie. Fast det där är inte speciellt vackert. Det finns en funktion som heter pow som tar två argument. Den tar ett tal som indata och sen så upphöjer den det i ett annat tal. Pow-funktionen ligger i ett bibliotek som heter math.h, så vi får även inkludera
Det blir biblioteket. Nu borde vi kunna skriva pow radie, 2. Och så kan vi skriva ut svaret också. En cirkel med radien 9 cm har ytan procent f centimeter i kvadrat. Och de variablerna som vi vill flytta in här är ju den där variabeln som motsvaras av yta. Nu ska vi se om det där fungerar att köra också. En cirkel med radien 9 cm har ytan 254 kvadratcentimeter. Det verkar ju fungera alldeles strålande det där. Så, det där var en liten genomgång av de olika datatyperna som finns i C och lite hur vi kan använda konstanter och lite grann hur vi kan räkna med mattebiblioteket också. Med detta tackar jag för mig och hoppas att ni lärde er någonting.